Då går vi på ärende nummer 11 och det blir revisionsberättelsen för 2020 för Västra samordningsförbundet. Och det lämnar ordet till Peder så får han förklara också för ett sent inkommet ärende. Ja, det här skulle jag behandlas vid det förra fullmäktiget, men då fanns inte handlingarna. Nu kom de in i grevens tid, som du ser, det är instämplat den 18 juni. Då är det ju så att då är det ju samordningsförbundets revisorer som tillstyrker då regionfullmäktige besluta att styrelsen och dess ledamöter beviljar ansvarsfrihet. För året 2020 står det inte här, men det är ju det handlar om. Ja. Så förslaget är ju att vi ger styrelsen ansvarsfrihet. Och där medverkar inte Ulla Ordell heller. Ja, just det. Mm. Ulla Ordell har anmält jäv där. Och är det någon mer som ska anmäla jäv där? Västra samordningsförbundet. Får Ulla Ordell kommentera något? Ja, du får ordet, Ulla. Tack. Jag börjar bort. Ja, jag är sitt ersätt. Om du är jävig så får du väl inte det? Nej, men jag kan... inte delta i beslutet. Nej, jag ska inte delta. Nej, nej, men du får inte säga något då. Du får inte delta i handläggningen av ärendet. Så egentligen ska du resa dig från stolen om du skulle vara väldigt Vi måste få också stopp där. Ulla är jävig och då får du inte säga något när jag rör ärendet, Ulla. Du deltar inte i ärendet. Du deltar inte överhuvudtaget i ärendet som du begärt det. Jag försvinner. Det är bra. Det får du inte heller ju. Måste ju synas i bild hela tiden. Nej, om hon är jävig ska hon lämna sammanträdet. Hon är jävig, går hon ut. Sen får hon återinträda efter. Vi sköter sammanträdet härifrån. Då har ni hört förslaget att vi ska bevilja styrelsen ansvarsfrihet. Besluta fullmäktige så. Ja. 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 Tack. Då så tänker jag avsluta den här dagen. Klockan är 10:05. Och tackar för er medverkan och ert engagemang idag. Så ses vi imorgon igen klockan 9. Ha en skön kväll nu och var ute lite ute i naturen och promenera lite. Tack ska ni ha. Ja, tack så mycket för idag. Ha en bra kväll själv. Tack så mycket. Hej då. Hej då.